Charlie! Vakna Charlie! Vakna Charlie! Vad fan, låt mig vara! Vi ska på Stocken, Charlie! Men alltså, det är så jävla lång kö där hela tiden. Det kommer aldrig gå! Ja, men okej, vi går. Stocken! Åh, nej, så kommer du jävla bufflar här också. Charlie, den bruna bufflarna, Charlie. Vi här så måste ni vinna över oss för spökbarn. Nej, det funkar inte, det funkar inte. Vi kommer aldrig vinna över de här. Nej, vi är oövervinnliga. Vi går. Dörren!